Då har Nooshi Dadgostar begärt replik. Ulf Kristersson, senast du var socialförsäkringsminister så utförsäkrade du närmare 100 000 svenskar ur deras egen sjukförsäkring. Vi fick se brutala scener från cancersjuka som inte fick sina pengar. De har betalat in själva till denna försäkring men fick inte ut på den på grund av dig. Nu går du till val återigen på att försämra A-kassan och utförsäkra fler personer ur sjukförsäkringen, och du vill införa ytterligare karensdagar. Det innebär att miljontals svenskar blir av med sin försäkring. På vilket sätt förstärker det deras plånbok? Tack, Ulf Kristersson. Det vi gjorde under den borgerliga regeringen var att återinföra arbetslinjen där ni hade förstört den. En 500 000 människor hade förtidspensionerats mitt i livet. De hade arbetsförmåga men gömdes och glömdes. Den svenska välfärden bygger på en enda sak. Att alla som kan jobba, jobbar, försörjer sig själva, betalar skatter gemensamma så vi kan hjälpa dem som inte kan arbeta. Det var det jag gjorde som socialförsäkringsminister. Vänsterpartiet. Svårt cancersjuka personer som har arbetat hela sina liv, betalat in sina avgifter till sin egen försäkring, blev utförsäkrade när du var socialförsäkringsminister. Nu ger du ett löfte till svenska folket att återupprepa det. Och dessutom vill du införa ytterligare karensdagar och du vill försämra sjukförsäkringen, sänka ersättningarna. På vilket sätt kan de gynnas av detta som blir i den lågkonjunktur av med jobbet eller sjuka när de ska gå och köpa den här dyra maten Frågan och betala sina dyra elräkningar? Ulf Kristersson. Det jag lovar svenska folket är att fortsätta stå för arbetslinjen där ni står för bidragslinjen. Vår tids utanförskap heter 700 000 utrikesfödda som inte kan försörja sig själva trots att de är arbetsförålder. 700 000 människor som därmed inte får arbetskamrater, inte arbetsgemenskap, som inte kan bidra till gemensamma, vars barn aldrig ser sina föräldrar gå till jobbet. Det är vår tids utanförskap. Det kommer vi göra någonting åt och återupprätta arbetslinjen.